I'm an engineer by university degree. I always wanted to help the world. I was working with some of the big companies in the world, British Petroleum. It was very exciting. I looked into when two big companies buy each other, all the environmental issues. It was very interesting, and it was in the early days of climate change. So we worked with the United Nations, and they were already trying to make carbon dioxide worth money. It was a very exciting time. We thought we were saving the world, and we were working with big companies who said that they really cared. That was 20 years ago. And the bank said, hey, if we can find green companies, those are the ones we want to give lots of money to. And at the time, I thought it was because the bank cared. But over the 15 years that passed, I realized that they realized it was an easy way to make money, and lots of money. What started as being exciting and thinking I was saving the world sort of changed into an easy way to make money. And then we started talking to governments, and we started talking to big companies, and then everyone started talking the same language. And that language just made it even easier to make money. You know, at one point we tried to hire Al Gore. You know, Al Gore is a saint in the world of climate. He wanted $250,000, a private jet. You know, everything about him was unsustainable. And then years later, I saw that he has a massive Cayman Islands tax-avoiding climate fund. And he has an entire program called the Climate Reality Project, where he tries to evangelize people. So everything ended up being about money. But I thought it was about saving the planet. And so by the end of it, it just got all a bit too much. You know, I started asking questions. People started saying, why are you asking questions about green things? You know, they're green. You must accept it. The science says this, that, and the other. But then I checked what we were doing against the science, and it didn't even make sense against the science. So, you know, why are we doing this? And it just came back to money. And then people started doing unethical things for money. And then the politicians started making regulations that were unethical, but they made us more money. So we said they were good. So it was a really interesting time, but it was very disturbing for me by the end. In 1982, Sweden had but a single wind turbine. By the end of 2020, however, the Swedish Energy Agency stated that the country had now installed almost 4,400. Maria Stenqvist of the Swedish Energy Agency said in February 2021 that this number could double by the year 2040, while others even talk of a four-fold increase. The Swedish Energy Agency believes that 100 terawatt-hours needs to come online by 2040, when the target is for Sweden to produce 100% of its energy renewably, according to the nation's current left-wing government. The administration believes that wind power will account for the majority of new electricity generation, and they have therefore assumed 100 terawatt-hours of new wind power will actually be produced by 2040. This means the requisition of vast areas of land and requires that there be wind turbines everywhere in Sweden. Acclaim for wind power has been great and remains so. As recently as September 2021, the Green Party leader, Per Bolund, posted praise for the planned expansion of offshore wind farms, while momentum for still more wind power remains strong, fueled by the media, lobby groups, and the so-called environmental movement. At the same time, the wind power industry has come under justified, increasing scrutiny. The association Fair Winds, Northern Östergötland, was founded in Sweden in the October of 2020 so as to, quote, actively work to prevent installations that negatively affect people's surroundings, unquote, which means specifically opposing large-scale wind power development. Jag själv blev ordförande och vald till ordförande och kunde ingenting om vindkraft, vad det innebär för den här bygden, vad det innebär för boende, vad det innebär för naturen. Ta det här hälsoperspektivet först. Vi vet att infraljud har negativa konsekvenser. Det är det ena, och det finns också när det gäller ljus. Alltså, här är det ju mörkt på nätterna, men skulle man ha de här grejerna så är det ju vitt blinkande sken hela nätterna igenom. Så vi kan ju säga godnatt till
himlen och stjärnorna. Så att det har naturligtvis effekter också för många. Bisfenol. Vad släpper de här verken ut, de här stora rotorbladen? Hur mycket bisfenol är det man egentligen släpper ut? Det finns olika uppfattningar om det. Det måste gå att undersöka och tala om, så här är det. Också titta på vilka konsekvenser det får i landskapsbilden. Alltså man pratar om 6-7 meter först breda vägar som blir fyllda med makadam. På sidorna av dem så måste du schakta av för att du ska kunna frakta de här stora rotorbladen. Ja, då handlar det kanske om 20-25 meter sår i naturen som det handlar om. Och det kommer ju aldrig gå att återställa. Det kommer aldrig gå att återställa. För de som ser det här, åk och titta på några av de här områdena så får ni se hur det faktiskt ser ut. Man blir mörkrädd, det är förskräckligt. Djur, fåglar, vi har en fantastisk fauna här uppe. Vad får det för konsekvenser för örnar, för fiskgjusar, för ugglor, för älgar? Vad får det för konsekvenser? Och det är ju ingen som sitter i beslutsfattande med som kan tala om det. De har inte undersökt det, de vet inte. Och det är det som är så förskräckligt, att de inte vet. De kan ju tala om. När vi vet, då kan vi kanske börja snacka. Men när man är så många osäkra faktorer. Och ändå så bryr man sig inte om det. What you are seeing are the shadows of a wind turbine, making their transverse sweep across the Swedish countryside. You might even have detected the reverberating boom of its rotor blades. The windmill was filmed by Anna Duxton, an entrepreneur in Östergötland. Wind turbines 290 meters high are planned all over Sweden, from Västernorrland to Jämtland, Värmland to Östergötland, from Småland to Halland, among other locations. By comparison, the Eiffel Tower in Paris is just over 300 meters high, while Sweden's tallest current building, the Turning Torso in Malmö, is a mere 190 meters. Just seeing the footage submitted by the readers of the Fair Winds Northern Östergötland website, the sound and sheer size involved become apparent, and these are actually smaller than those presently proposed. Here we are witness to the impact across one person's plot of land, and we can also experience the sound captured from inside their home. Though admittedly from abroad, in yet another example the results on show are discernibly very much the same. That isn't the moon flashing in the darkness like a lighthouse. Equipped with aircraft collision lights, these are the still taller turbines. Vad konsekvenserna blir. Och de konsekvenser som det får på har blivit utsatta av det här och vilka konsekvenser det får för dem. Och när man lyssnar på de vittnesmålen så förstår Energimyndigheten, Naturvårdsverket, de nonchalerar de här personerna. Precis som om det här inte existerar. Att det skulle vara någon sorts påhitt de hittar på. Alltså. Och den här fantastiska naturen som vi har här uppe. Den skulle ju bli, alltså det blir ju en industrizon. Det här susandet, det här som liksom aldrig slutar. Om du har ett flygplan, det låter som ett flygplan. Men ett flygplan kommer och försvinner. Men det är ett ständigt ljud hela tiden för dem. Mm. Och när de då försöker kontakta myndigheterna så det nonchaleras, det dras ut på tiden. Och Länsstyrelsen säger vi kan inte göra någonting. Miljö och hälsa i kommunerna säger vi kan inte göra någonting. För många av de här personerna. Det är fullständigt overkligt. De säger vi kan inte bo kvar hemma. Jag blir tvungen att köpa en husvagn så vi får åka härifrån. När detta startades igång då sommaren 2018. Det har varit något så fruktansvärt med buller och vibrationer i huset så att man har haft väldigt, väldigt svårt för att sova på nätterna. Man ska lägga sig på kudden och så vibrerar det. Det är ingen behaglig upplevelse. Du har inte någon möjlighet att stänga av det här. Utan det bara pågår och pågår och pågår. Det hörs typ i kroppen. Men i huvudet. Jag brukar få ont typ hela tiden i huvudet. När jag är hemma. Men inte när jag är borta. Och så tar det jättelång tid för mig att somna.
kommun och Tranemo kommun hänvisade till Länsstyrelsen. Men det var liksom ingen som visste vem som skulle ta ansvar för det här. Myndigheter för den här vindkraftindustrin, de kom hit och de upplevde ju ingenting på de 10 minuterna de var här. Så att problemet det finns inte i deras ögon och öron. Så de tester som har gjorts under så kort tid att du inte får någon effekt. De mäter endast det hörbara ljudet. Inget lågfrekvent eller infraljud överhuvudtaget existerar ju hos Länsstyrelsen. Här misshandlar man vetenskapen. I de här sammanhangen och i lagstiftningen, även när det gäller trafik-vägbuller, så använder man DBA som skär bort frekvenser under 300 Hz. Det vill säga infraljudet är ju undertryckt jättemycket. Vi pratar kanske 50-100 dB. Jag heter Mats Lundberg och jag har en studentexamen från Portugal som högsta domstolen där ålade ett vindkraftbolag att ta bort 4-5 stycken vindkraftverk som hade dels skapat vibrationer i marken som gjorde att unghästarna de fick vanskapta, alltså vibrationerna belastade de här tillväxtzonerna i framförallt frambenen så att de växte till onormalt och var tvungna, de måste opereras. Och med åberopande av de mänskliga rättigheterna enligt EU:s och Världshälsoorganisationens definitioner så ålades de här att ta bort vindkraftverken. Men de skulle bort, men under tiden som de tog bort dem där så byggde de upp nya som inte omfattades av målet. Och den här bonden, han var ju knäckt alltså, både ekonomiskt och mentalt. Han orkar inte med en sån här process till. De här vindkraftbolagen bedriver sin verksamhet och det gäller även Sverige och det gäller även Vattenfall som ett statligt bolag. Diskussionen är ju, finns det vetenskapliga belägg för att infraljud ställer till det? Ja, det finns vetenskapliga belägg för det. Sen försöker man säga då att det gäller inte vindkraftverk. För om vi tittar på mätresultat och data så tittar vi på vindkraftverk för 10-20 år tillbaka i tiden och de var så små så där var det inte lika stor betydelse. Men med de stora vindkraftverken idag är det ju sanslöst. Det är korruption och mutor rakt igenom, är det. Och de lyssnar inte alls på någon av oss som blir drabbad. Vi blir överkörda av alla myndigheter. Ingen tar ansvar. Det blir liksom ljud överallt. Det är ett surr av dem och det är liksom... Ja. Sen ser det inte snyggt ut heller. Det förstör ju landsbilden, liksom, landskapsbilden. Jag vill absolut inte att någon annan ska bli drabbad utav det här så som jag och min familj har blivit drabbade. Det är inte värt att offra den svenska naturen, miljön. Beroende på att det förstör miljön. Så enkelt är det. Det förstör miljön, det förstör horisontlinjen och det förstör tystnaden. Utan det drabbar hela ett stort område runt omkring vindkraften. I här. Vi kommer liksom bli av med allt vi äger och har, kan man säga. Vi blir av med våra verksamheter. Vi kan inte bo kvar i ett industriområde. Och ja, det är ju ekonomi, hälsa, det är ju liksom rubbet som kommer att påverkas. De som bor närmare hör ju det här ljudet som är, ja då vill man flytta. Jag skulle ju aldrig vilja bo där. Så att värdet av den fastigheten eller värdet på den marken som berörs både synligt och ljudligt minskar. Och det får de bara torka i sig, man bara kör över dem. Att någonting om fastighetsvärden. På vilket sätt påverkar det här fastighetsvärdet? Det finns ju en senaste undersökning nu pratar om 20-30% om man finns ett antal kilometer ifrån. Då bor ännu närmare så blir de nästan till obrukbara, man kan inte bo där. Det handlar också om att vara politiskt korrekt. Alltså det gröna rummet. Men det finns ju andra alternativ. Nu stirrar man sig blind på det här och då finns det bara... Det är mainstream, alla springer åt samma håll och ingen stannar upp och ifrågasätter. Är det här vi håller på med, är det rätt? Stanna upp nu. Det räcker.
Vad får vindkraften för konsekvenser? För boende, för hälsa, för natur, för företagare, you name it.